Hur spelar man musik tillsammans via internet när man inte kan träffas i verkligheten? Är en fråga jag har försökt besvara under ungefär det senaste året, av kanske uppenbara skäl. Och jag tror att jag har ett svar. Det finns en del forskning som visar att det går att göra det här via en videochatt om du har typ en nätverksstack som är helt optimerad för låg latency. Men det är lite utanför området av den här videon. Jag vill ha någonting som vi kan få fungera med nuvarande tekniska lösningar som är realistiska att implementera. Alla som har försökt sjunga tillsammans med någon i en videochatt vet ju varför det inte går. Jag kan ju demonstrera. Vi ska flyga så högt vi kan, visa vad vi går för. Det där fungerar ju inte speciellt bra eftersom att det är en jättedelay mellan mig och honom där. Men jag tänkte, vi kan ändå använda det på något sätt. Säg att jag istället spelar in en video här. 1, 2, 3, vi ska flyga så högt vi kan, visa vad vi går för. 1, 2, 3, vi ska flyga så högt vi kan, visa vad vi går för. Flyga så högt vi kan, vi ger aldrig upp. Och nu är vi i synk eftersom att det är en envägskommunikation där den där snubben inte har en aning om vad det är som händer. Och det spelar ingen roll om det där är en video eller om det är en videochatt från någon annan person. Vi testade först med en sån här länk med bara mig och Anna och det verkade fungera. Så då tänkte vi drar in Jimmy också. Det borde i teorin fungera. Och det gjorde det. Eller ja, det fungerade typ. Det fanns väl egentligen 3 problem. Problem nummer 1. Alla hade inte en nätverkskabel och wifi är inte tillräckligt stabilt för en stabil videoström så man måste ha en nätverkskabel. Problem nummer 2. Vi använde videochattprogram. Det som videochattprogram gör är att de försöker ha en så liten fördröjning som möjligt och det gör de på bekostnad av att om strömmen inte riktigt hinner ikapp så kan den hoppa ikapp lite snabbare senare. Det här har ni säkert hört, om någon liksom försvinner ett tag kommer deras röst supersnabbt sen för att liksom hinna ikapp. Det här är inte så bra när man ska spela musik. Det vore bättre då att ha kanske ett par sekunders fördröjning som en liten buffer. Då vinner vi alltså stabilitet i signalen på bekostnad av att fördröjningen är lite längre. Men eftersom att strömmen bara hela tiden går åt ena hållet och vi inte behöver kommunicera fram och tillbaka så gör det inte så mycket. Och problem nummer 3 var ju att vi använde precis den här lösningen som jag gör nu. Vi hade bara ljudet från den tidigare personen kom från datorn här bakom i någon högtalare eller någonting och in i mikrofonen framför. Vilket fungerar. Men ljudet från personen bakom blir förstås försämrat för varje steg vi tar. Det hade varit bättre om man kunde ta ljudet från mig separat, ljudet från den tidigare personen separat, mixa ihop dem till en signal som vi skickar vidare till nästa person i kedjan. Så det här var de 3 sakerna jag försökte lösa när vi skulle spela på Owlfest 2021. Min tanke var förstås att vi skulle streama allting från OBS eftersom att det är det som alla streamar ifrån och det har en massa funktioner som kan vara bra för oss att ha när det gäller att placera ut videoklippen och allting. Men för att få ljudet bra, det vill säga då mixa streamen som kommer in med min sång, så måste vi också ha något program. Där tänkte vi kanske kunna använda Voicemeeter som är en digital mixer där man kan mixa då signalen från den inkommande strömmen med ljudet lokalt. Och dessutom kan man lägga på lite reverb på sin mic, vilket är ganska nice tänkte jag. Vi ska flyga så högt vi kan, visa vad vi går för. Flyga så högt vi kan, vi ger aldrig upp. Och ingenting kan stoppa oss när vi susar genom luften. Vi lyfts av våra drömmar och magi, vi ger aldrig upp. Ska vi se. Lyfts av våra drömmar och magi, vi ger aldrig upp. Ja, det är ju ganska uppenbart att sången ligger lite efter musiken. Undrar om det går att lösa på något sätt. Där kanske. Hurra. Det här såg ju enkelt ut. Ja, vi har lite bufferinställningar här. De kan man säkert sänka för att få något bättre. Men det är lite fult. Risken med det är att man får artefakter för att bufferten är för låg istället. Monitoring synchro delay låter ju mer lovande. Men den verkar mest kunna delaya en hel fysisk output från Voicemeeter. Och det vill jag ju inte. Jag vill ju... Men vänta, om jag gör så att jag inte mixar i Voicemeeter utan jag mixar i OBS.
Det skulle kunna funka, för då kan i Voicemeeter bara outputta själva mikrofonen på B. Och sen kan jag i OBS lyssna på inputen direkt. För i OBS kan jag sätta en delay. Och det ska vi då, good mic kallar vi den för. För då, här kan vi då välja Voicemeeter output. Som här är en input. Så där kommer vi då få mikrofonen bara nu. Hej, hej, hej. Ja, det är uppenbarligen den. Och sen vill vi då ha en till här som är då en audio output capture där vi capturerar vårt backing track. Och det ska då komma in på Voicemeeter input, precis. Perfekt. Så nu spelar jag upp backing track. Så gick det ut där. Perfekt. För mitt backing track kan jag här i OBS gå in och sätta en delay på. Nu 200 millisekunder. Jag ska experimentera lite och se vad som passar. Så delayen är ungefär därifrån till dit. Ungefär 6 bildrutor vid 25 bildrutor per sekund, vilket är 240 millisekunder. That sounds about right. Vi testar det. Vi ska flyga så högt vi kan, visa vad vi går för. Intressant, det var lite för mycket. Okej, då får vi väl sänka vår delay lite då. Har en känsla av att det kanske ska vara ännu mindre. Flyga så högt vi kan, vi ger aldrig upp. Okej, vi testar 150. Och ingenting kan stoppa oss när vi susar genom luften. Ja, det är bra. Jag tror det ska vara lite mer. Kanske, ja men säg 175 kanske blir bra. Så våra drömmar och magi, vi ger aldrig upp. Det är faktiskt ganska perfekt. Eftersom att jag inte mixar i Voicemeeter längre så använder jag det nu bara för effekterna. Men det är fortfarande ganska värt. För alltså, vem vill ha den om man kör direkt i OBS, vad får man då? Hej, hej, hej! Jämför det med om vi slår av det där bara så här bara. Hej, hej, hej! Boring! Så det där verkar ju fungera. Nu kan vi mixa den inkommande strömmen med mitt lokala ljud i OBS. Och eventuellt använda Voicemeeter för att lägga på reverb. Det insåg jag dock snabbt när vi började testa alla tre. Det får vi skippa för det blir ett steg för krångligt i alla fall den här gången. Så det var ett av de 3 problemen lösta. Nu kan vi kombinera dem. Nästa problem att lösa är det här med att det inte är så bra att använda videochattprogram. När vi gjorde det 2020 så använde vi Zoom. Och det hackade lite. Så jag tänkte, vad använder man då för att få en stabil stream? Och svaret verkar vara just den teknik som alla streaming-sajter använder. RTMP. Och för det behöver vi en RTMP-server som vi då kan streama till och den andra kan ta emot signalen ifrån. Och jag tänkte, hur svårt kan det vara att sätta upp? Så där ja, då har jag satt upp en RTMP-server via Nginx som har en Nginx extension-modul som kan hantera RTMP som kör på den här Mac Mini här. Och jag kan streama till den från en instans av OBS och jag kan lyssna på den från någon annan dator via till exempel VLC. VLC verkar vara ett ganska stabilt alternativ för då kan jag använda en game capture i mottagarsidan på OBS och få in videokällan och ljudet via en audio output capture. Sen måste vi bara komma ihåg i OBS att vi vill ställa in en liten delay här då eftersom att ljudet från den tidigare personen i källan via då RTMP. Så vi måste fördröja bakgrundsljudet med några millisekunder och sen också se till att fördröja videon från det med lika mycket så att videon fortfarande är i synk med ljudet. Men när vi väl hade kommit så här långt, då var det nog läge att testa med alla för att se om vi kan få oss alla på skärmen. Hur slutar jag spela in? Spelar jag in nu? Jag tittar. Okej, där. Och det fungerar. Perfekt.
Vi gjorde lite små finjusteringar. Vi gjorde lite avancerad matematik för att lista ut exakt på vilka koordinater allas kameror skulle placeras i OBS så att de var exakt symmetriska. Jimmy la till den här snygga blå bakgrunden och alla justerade sina mikrofonnivåer och mikrofonplaceringar så att det blev bra ljud i slutändan. Och allt det tog förstås lite tid att iterera fram för att vi måste varje gång spela in ett klipp, kolla på det så det blir bra och så vidare. Och alla måste vara med i hela kedjan för att det ska fungera. Det enda problemet vi hade var när vi först testade utan nätverkskablar på alla. Det gick inte bra, men när vi väl hade sett till att alla hade nätverkskablar så fungerade det i princip perfekt varje gång. Det verkade väldigt stabilt. I alla fall tillräckligt stabilt för att framträda på Owlfest 21. Oh, just as sure as stars come out at night and the sunrise in the east. King of the jungle, emperor of the sea, yeah, my life is a feast. I will fly across the whole sky all over west and east. My life is happy and I'm living free 'cause I'm a fantastic beast. Then you know where to find me. Så, slutsatser. Så vad lärde vi oss av den här videon? Det går att spela musik tillsammans, men det förutsätter att du har en person i början av kedjan som kan spela hela låten själv utan input och att de andra bara kan haka på. Det är nog också bra om man inte är så många, vi är ju ändå bara 3. Fortsätter den här kedjan längre så kommer ju ljudkvaliteten att bli sämre varje gång, det kommer vi inte runt. Och dessutom blir ju delayen, läggs ju på ett par sekunder för varje person i kedjan. Och det är ju, tekniskt sett fungerar det, men efter ett tag blir det ju orimligt. Säg att du har en orkester på 50 personer. Det kommer inte funka. Och det får mig att tänka, det känns som att det borde vara möjligt att man istället för att göra det som en seriell kedja gör man det till en parallell historia. Där du har en källa som skickar ut signaler till ett gäng olika personer. De spelar sin del och skickar bara den till någon sorts slutdestination som mergar alltihopa. Det förutsätter dock att själva streamen har någon sorts timing-information i sig. Att man spelar efter typiskt clicktrack som på något sätt följer med i streamen och fortsätter följa med, så att när det kommer fram kan man se att den här personen är just nu här. Och sen kan slutdestinationen kan lägga ihop det allt på rätt ställe, slå ihop det och skicka ut det. Det borde vara tekniskt möjligt, men jag vet inte om det finns färdiga program för att faktiskt göra det. Men det hade varit intressant att utforska för framtiden, speciellt för större konstellationer än 3 personer. Men det får bli en annan gång. Det finns massa information i beskrivningen med länkar och sånt till det jag har pratat om om ni vill veta mer. Men det var allt. Lycka till! Hej!